menar öken va? Ja, ömsesidigt. Är det originaldäckarna? Det här är... Nej, det där är den andra. Nej, jag tror att det här är... Nej, det är original. Ja. Jag har varit ingen. Däremot... Alltså, jag är inte... Sledgehistorierna på det här. Den är så jävla brant här. Och sen är det här problemet. Vi ser hur det här är. Det går ner in under, det är därför den här jävla sprickan är. Det rutlar ner. Ja, den är så jävla brant. Aj! Mm.